Tjena! Välkomna till ett litet specialavsnitt från oss på Tillbaka till nästiden, eller oss. Som ni ser så är jag ensam här idag. Ville sitter där inne på sitt rum och spelar. Fortnite är det nya heta nu alla kids, det vet ni va? Jag tänkte, vi har ju flyttat till en ny lägenhet. Så jag tänkte visa er runt lite hur vi bor nu. Jag tänkte visa lite av vad som finns i de här skåpen bakom mig här, vad vi har i samlingen. Visa lite Villes rum och ja, visa er helt enkelt hur vi bor nu. Och efter det så är det nämligen dags att rigga om det här vardagsrummet, spelrummet, till en inspelningsstudio. För vi ska spela in avsnitt senare idag. Och då tänkte jag att ni skulle få se hur det går till också. Och det blir ju extra spännande idag även för mig eftersom det är första gången vi spelar in i denna lägenheten. Jag är lite osäker på om vi får plats med allting som vi brukar ha det med green screen där, belysning där. Så det blir lite trial and error där, men det ska ni få ta del av också tänkte jag. Så vi börjar med att flytta bort dit tänkte jag, till skåpen och borta och kika lite vad som finns där. Häng med! Ja, här borta har vi då lite vitrinskåp och sådana här gamla CD-ställ. Men CD-skivor är rätt ute så att det är mest spel i de här hyllorna. Vi har lite filmer också, Big Bang Theory bland annat. Sen har vi lite Star Wars och den här ska jag se snart. Jag har inte ens plockat upp den från plasten än. Lite filmer, lite sådana här tomma dammskydd till NES. Och lite Super Nintendo-spel och grejer. Mycket PlayStation 4-spel här. Jag har mer, men vi kommer komma till lite senare i rundvandringen här. Lite fler Super Nintendo-spel. Sen ser ni inte så mycket, men här nere är lite Wii-spel och lite Wii U-spel och grejer. Den här snygga, som ni ser ute i kanten. En halsduk. Som vi har fått från er kära tittare. Sen har vi då första skåpet här. Lite blandad kompott, men längst ner har vi lite böcker. Svensk videospelsutveckling har vi här. Den har jag faktiskt inte börjat läsa. Den är ju skriven av Sunhede och Lundell. Lindell menar inte Lundell. Sen har vi lite böcker här. Comics av Kim W. Andersson. Om ni inte har hört talas om honom så tycker jag att ni ska kolla upp det. Jäkligt duktig på att rita comics, lite så här horror comics på svenska. Svinbra. Jag har köpt 3 stycken av honom. Astrid heter den här första. Astrid. Det är den senaste han släppte. Sen har han även under många års tid släppt strippar i tidningar som man kallade Love Hurts. Och detta har han släppt i en samlingsbok. En riktigt tjock och jäkligt häftig samlingsbok med massa sådana här. De tar 2 minuter att läsa varje sån här strippar, men liksom ofta på 1 eller 2 sidor. Den här borde man ha inne på toaletten egentligen, känner jag. Och bara läsa korta episoder när man sitter på toaletten. Jag ska nog flytta in den till toaletten istället. Och sen så har jag den här Alena. Det är ju också lite så här high school, eller också. Det är lite så här high school-drama med lite så här skräck och övernaturligt inslag. Som ni ser här på baksidan till exempel. Alena har det ju även gjorts en svensk film av som jag rekommenderar att ni kollar upp också. Så det var lite av det. Sen har vi lite annan skit här, höll jag på att säga. Allt från Don Brown till, ja, det är lite allt möjligt här. Rockbiografier, Regen, för att nämna någon. Slash, för att nämna någon annan. Den här borde finnas i alla hem. Mötley Crüe's självbiografi. Riktigt bra. Men det är ju inte böcker och musik vi är här för att titta på, utan det är lite tomt på hyllan, jag erkänner det, men det ska upp med grejer här sen. Det är ganska nyinfittad som sagt. Men här har vi då, den ska vi gömma. Här har vi då till exempel Revanche, säsong 1, 2 och 3.
som snart får sällskap av säsong 4 som de släpper på RSM i maj. Hoppas att vi ses där. De måste ju finnas i alla tv-spel nördas hem, tycker jag. Sen här har jag en moddad version av Zelda, Parallel Worlds. Det är snyggt att ha. Sen har vi här nästan det bästa Zelda-spelet som har gjorts, kan jag tycka. Det är väldigt likt A Link to the Past. Utspelar sig i samma värld, men är till 3DS:en. Det här är skitbra. Spelar det om jag inte har gjort det. Typ det enda 3DS-spelet jag äger, plus ett till som vi kommer till lite senare. Och här uppe har vi PlayStation 4, ett av de bästa spelen till den konsolen tycker jag. Horizon Zero Dawn. Riktigt bra. Riktigt bra spel. Och faktiskt mitt senaste köp till PS4. Life is Strange. Lite kort vad vi hade där i hyllan. Nu ska vi inte stänga mitt kaffe. Vi går vidare till nästa hylla här borta istället. I nästa skåp här har vi en blandad kompott. Jag tycker det är rätt bra med de här skåpen att de är bara glas överst. För här nere då, där det är liksom stängt, då kan man gömma massa skit som man inte vill visa. Typ. En sån här bra har man ska göra rent NES-kassetter från skit, elektronikspray. Och lite sådana tomma kartonger. Men, här har vi då lite andra roliga grejer. Till exempel så har jag pärlplattat ett Fia med knuff med Mario-tema. Inklusive spelpjäser. I olika färger. Kul grej. Och lite andra pärlplattiga, ja, Metroid. En gång i tiden när vi startade tillbaka till nästa tiden så gjorde jag ju pärlplattor av varje karaktär i slutet på avsnitten. Som sen gjordes tavlor av som vi auktionerade ut i samband med spelhjälpen. Men i samma veva så funderade på, kan man göra våran logga tillbaka till nästa tiden i pärlplattor? Då gjorde jag ett litet test på det. Då gjorde jag en pil som är böjd så här. Ja, det kanske hade gått att göra hela loggan, jag vet inte. Men ja, därför ligger den här i skåpet i alla fall. Det blev inte mer än så. Här är en liten kul grej som jag inte tror att ni har tänkt på. I säsong 2, affischen där, eller omslagsbilden, så står jag och Ville på framsidan och håller upp en kassett och tittar på. Och då har jag på mig originalaffischen, så har ju de glasögon på sig. Så Ville håller på solglasögon och jag håller de här. Som jag tänkte skulle vara liksom såna här gamla 3D-glasögon som jag hade back in the days. De här har jag på mig som jag har gjort själv i papper, bara så här klippt ut. Och sen i Photoshop så har jag gjort ena ögat grönt och ena ögat rött. Eller är det blått och rött? Skitsamma. En liten detalj som ni kan se där, men som förmodligen ingen har sett. Men de, ja, det är så här kul att spara. Lite nostalgi för mig. Så de får ligga där i skåpet. Sen har vi då mitt andra TGS-spel. Metroid. Samus Returns. Då var man ju tvungen att köpa den släpptes. Jag är ju lite besviken på det dock. Det är ju inte alls som jag hade hoppats. Men visst, det var väl spelbart. Och det köpte jag ju då. I en sån här stor, fin box. Med en massa kraftar. En stressboll om det är någon som känner sig stressad. Sen har vi lite Wii U, fina utgåvor av Super Mario Maker, Lego City Undercover, så här, tjocka. Jag vet inte om den här tror jag kanske bara släpptes i den här versionen, för det kom ju med någon bok och så här till då. Ja. Och här står ju faktiskt en bok till.
som jag nog ska flytta över till det skåpet eftersom jag har andra böcker där. 8 bitar på 80-talet. Skriven av Martin Lindell. Borde också finnas i alla hem. Den här har jag läst. Jätteintressant. Liksom hur Bergsala tog in Nintendo tidigt på 80-talet och liksom revolutionerade. Det är ju tack vare Bergsala som vi fick Nintendo så tidigt som vi fick. Jag ställer in den här istället. Har vi med? Rubiks kub. Jag har aldrig löst en Rubiks kub i hela mitt liv. Men det är lite såhär Mario-tema på den. Och sen har vi ju Loppis Villa Västern-mugg. Som står där. Och den här är värd pengar. Nämligen för att den är fylld med pengar faktiskt. Jag lägger alla mynt jag får även i växel. Så brukar jag lägga dem där. Kanske man kan ha när man åker till Liseberg i sommar och går i spelhuset där. Och sen är det lite karaktärer. En Amiibo. Alltså jag fastnade aldrig för den här Amiibo-grejen. Jag försökte med 2 stycken. Jag har 2 Amiibos. Nej, inte min grej. Men jag har dem. Och lite annan skit. Det här är från McDonalds tror jag. Och lite annat krafts. Ni ser ju själva. Inte jättemycket grejer, men lite. Vi ska gå vidare lite ditåt. Häng med. Här har vi då lite fler hyllor vid sidan om där. Nu ligger solen och lyser rakt på här, så jag ska börja modda ner i fönstret här så vi slipper ha solen som stör. Sådär, nu tror jag att ni ser mycket bättre. Jag tycker att vi börjar med det snyggaste här med en gång. Nämligen en tavla från Sluskafan. Och det var ju Sluskafan som gav oss en annan tavla i väldigt tidigt i Tillbaka till nästidens historia. Och eftersom han gav oss en tavla så ville jag vid ett senare tillfälle även sponsra honom genom att köpa en tavla. Jag köpte faktiskt 2, vi kommer till nästa sen. Sen har vi lite annat här. Pappas pärlor, bland annat. Jag har köpt en pixelpärlkreation. Det är lite annat jag har gjort själv. 2 och en blomma. Det är väl den förmodligen som man gör först när man gör en pärlplatta. Med tv-spelstema. Vad har vi här med då? Nu ser ni ju bara ner hit någonstans. Så vi får lite vinkla ner kameran sen. Men jag tänkte att vi kan börja med de här 2. Det här är ett riktigt bra inköp faktiskt. En laddstation till PS4. Så att det alltid finns en handkontroll på laddning. När den andra tar slut, bara går man och byter. Skitbra. Så då har vi 2 stycken där och sen har vi en 3 handkontroll som ligger framme. Sen har vi NES Advantage. Vi har en Zapper. Och vi har vår Nintendo-kontroll. Oj, som vi körde de första avsnitten på. Den här som vi pimpade lite. Det gjorde vi i något specialavsnitt. Och sen har vi den här, som är ännu mer pimpad. Den är ju, vad heter det? Lackerad, motivlackerad av en snubbe i Stockholm. Oj! Och här, jag tror att ni ser den, är ju inspirationen till Tillbaka till nästiden. Våran logga är inspirerad av Tillbaka till framtiden, Back to the Future. Och den här bilden är ju inspirationen till säsong 2. Och det här har jag aldrig pratat om att de håller i glasögon. Så Ville håller ett par vanliga solglasögon och jag höll då i de där pappgrejerna som gällde. Vi ska vinkla ner kameran lite så att ni ser vad som finns lite längre ner på hyllorna här. Häng med! Ja, jag får sätta mig ner istället så att inte mitt huvud blir kapat där uppe. Här har vi då inte så jättemycket intressant, men lite. Vi kan börja längst bort. Wii U-kontroller. Står ju mest och samlar damm nu för tiden faktiskt. Men det är ju kul att ha kvar den. För att sån här så kommer man på att man vill spela någonting bra. Sen har vi ett fodral till Switchen här. Och vi har en 3DS. Och den här är riktigt läcker tycker jag. En handkontroll från 8-bit Do. Som jag nyligen insett att den går ju faktiskt koppla in till Switchen. Vilket är jäkligt coolt. Utan några som helst fler tillbehör. Utan den kan med blåtand koppla direkt till Switchen och göra med.
riktigt främt. Jag har inte testat det här, men det ska funka bra. Det kan ju vara kul att köra typ lite retrospel med den istället för den vanliga. Och sen har vi då, det är ju nästan pinsamt att säga det, men det är ju lite hjärtat i tillbaka till nästa tiden faktiskt, att vi spelar in våra avsnitt på den här Retom 5. Eftersom vi vill ha så bra bildkvalitet på gameplay som det bara går. Ja, så den är jag faktiskt rädd om. Sen har vi ett vanligt Super Nintendo där borta. Sen har vi ett. Jag gillar ju Foo Fighters och rock och sådär, så att det här är ett pussel med Foo Fighters motiv. För de som tycker det är intressant. Själva pusslet är faktiskt pusslat och inramat och uppsatt på väggen där borta. Sen har vi bara lite krafsar ner lite PlayStation 3 handkontroll och ett PlayStation 3 som också mest bara samlar damm nu i den. Jag spelade faktiskt ganska nyligen på PS3 faktiskt för att jag avslutade Life is Strange säsong 1 som jag påbörjade på, ja det måste ju vara säkert 2 år sedan som jag påbörjade. Sen glömde jag lite bort det för PS4 kom och så vidare. Nej, det måste ju vara mer än 2 år sedan. Skitsamma. Jag ville ju då köpa Life is Strange 2 och då insåg jag att jag måste ju klara ettan först. Så då tog jag fram den här och så spelade jag klart det. Jag hade inte så mycket kvar. Och sen, om vi vänder på oss lite. Så har vi här då en styck NES Mini. Och en styck SNES Mini. De är jäkligt coola. De är här ute, men jag har inte packat upp dem än. Det kanske man kunde göra, att packa upp och ha dem i skåpet istället. Och sen har vi en liten Luigi på väggen där. Här, vänner, har vi en låda. Det är ett slags som kommer från Switchen. Det här är vår lilla så här, gottelåda. Massa handkontroller och grejer. Supernyttelångkontroll och sladdar. Men så här. Alla sladdar, vad ska vi göra dem? Ja, men vi köper en snygg låda så har vi dem där. Vi går vidare lite hitåt och titta. Häng med! Alltså det här jag är lite stolt över ska visa nu, det är ju egentligen så långt ifrån retro man bara kan komma. Men jag köpte en ny TV. Och den är stor, alltså. Titta vad stor den är. Den är liksom... shit. Det är naturligtvis 4K och det är HDR och det är en jävligt bra bild. Inte så intressant när man spelar retrospel såklart. Men när man kör PS4-spel, helvete. Så det är jag nöjd med. Sen över här, visade du lite filmer där borta förut. Och då tänkte ni säkert, vadå det där, var väl ingen filmsamling? Nej, det var det inte. Men här har vi faktiskt en liten filmsamling. Har vi alla Marvel-filmerna som har kommit ut på Blu-ray tills dagens datum. Så det börjar med Iron Man 1 här och hela vägen bort till Thor, Ragnarok. Det är skit, jag älskar Marvel, så är det. Om jag ska nämna en favorit så tycker jag nog att den här är jäkligt cool. Jag är svag för CGI, 3D-effekter och skit. Det här är mumma för ögonen. Och så lite tavlor. Det var väl egentligen det som var intressant här. På den här sidan av rummet. Vi går vidare till det coolaste i hela lägenheten. Karta. Alltså den här platsbyggda hyllan. Som jag har snickrat ihop. Den är fan one of a kind alltså. Det blev jäkligt bra måste jag säga. Den är så stor så att den syns ju inte ens i bilden. Jag har backat så mycket jag kan med kameran och ändå syns inte hela hyllan. Den går alltså från golvet. Och ända upp till taket. Och det består egentligen bara av en svart MDF-skiva. Eller ja, den är ju inte svart från början. Men en MDF-skiva som jag har målat svart. Och sen skruvat på en massa sådana här hyllplan från Ikea. Som är tavellister. För att jag hade en massa sådana där lister liggande. Så man kan inte skruva upp alla de där listerna rakt i väggen. Det blir ju 2 miljoner hål. Men man kan ju skruva dem i en skiva då. Och sen så skruva upp skivan mot väggen. Då blev det bara 4 hål i väggen. Så det tycker jag var en smart lösning. Så längst upp. Nu ser ni inte de 2 översta raderna. Men där har vi
från säsong 1, första avsnittet, Super Mario Bros. Och hela vägen ner till förra avsnittet. Ja, stämmer inte riktigt. Förra avsnittet som är där och sen kommer förra avsnittet där. Men alla lagspelen har vi där. Det här är den andra tavlan jag nämnde som jag har köpt från Sluskafan. It's a secret to everybody but the key to the Wi-Fi is... Och sen så står lösenordet till vårt Wi-Fi under den här lappen här. Lite kul grej. Sen har vi lite Nintendo Switch-spelen. Och de här står det faktiskt e-shop på. Så de här har jag bara köpt digitalt. Men jag vill ju ha upp mina spel i hyllan som jag köper. Så då har jag gjort egna foraler. Eller jag har ju inte gjort foraler, men jag har gjort egna omslag. Sen köpt tomma foraler. Så att de här är ju bara tomma. Men då kommer jag liksom, då blir jag lite påminn om att just det, jag har ju köpt Wonderboy till Switch. När man bara köper dem digitalt så tycker jag lite att man glömmer bort de där spelen. Vilka har jag nu igen? Så därför har jag alla utskrivna och uppe i hyllan. Och det är samma sak med PS4. Alla de här spelen är köpta digitalt. Det ser man genom att jag har lagt till PlayStation Store-loggan där uppe. Och då tänker ni, om du bara vill ha spelen i hyllan, varför köper du inte fysiska kopior med en gång? Jo, därför att alla indiespel kommer ju inte till fysiska versioner. Inte till en början i alla fall. Och om man vill ha ett spel med en gång, köper man ju det på release och då finns det bara digitalt. Och då fixar jag fodral och sätter upp dem på väggen. Sen kanske det släpps fysiskt senare. Men då känner jag att jag vill köpa spelet en gång till bara för det. Så att, därför har jag dem så. Och ni ser inte hela vägen ner här, men det är massa PS4-spel här nere. Jag ljög lite för att jag sa att mitt senaste köp till PS4 var Life is Strange 2. Det var det inte, för det var väl detta. Svenskutvecklad A Way Out, som jag tyckte var helt fantastiskt på. Det går delade meningar om det. Många som tycker att det är skräp. Jag tycker att det är svinbra. Ett co-op only spel. Jag gillar att spela co-op. Sen har vi ju då igen då, Revenge. De släppte lite tavla också i samband med releasen av Blu-rays. Sen har vi en tavla här av pappas pärl. Här ser ni att det sticker upp en gitarr. Och här är lite vinylskivor. Ghost bland annat. Terrakottis. Det var nästan hela vårt vardagsrum. Vi ska vända oss om 180 grader åt andra hållet. För där har vi lite grejer kvar att visa. Häng med! Ni som såg vårt avsnitt, nu måste jag tänka lite, var det Piff och Puff? I alla fall det var runt jul och vi öppnade lite paket och grejer. Ja, det är ett vanligt avsnitt. Skitsamma, vi öppnade paket och vi fick ett paket av min barndomskompis Adde. Och han skickade ju till oss den här pjäsen. Och i förra lägenheten hade jag ingen riktigt bra ställe att ställa den på, men nu har jag skaffat det. Tyvärr. Jag tror tvungen att ha lite ström bakom där, vilket förstör bilden av den här lite. Men vi fick ju då glas. Som det står vår namn på. Det står Flingan, för jag kallas för det. Och nu har den fått en helig plats i hemmet. Och här är plats till då. Och sen skickar den även med den här en liten hälsning som har fått bli en tavla. Tillbaka till nästa. Och här har vi då tavlan som jag pratade om tidigare om, som var inspirerad av Tillbaka till framtiden affischen. Ja, ni vet. Det var allt jag hade att visa här. Nu ska vi faktiskt ta en liten sväng in bakom och gå in och kolla hur Ville har det på sitt rum. Vi går in och kollar. Tja! Vi kastar inte se hur långt det är. Random! Två är inte dåligt. Nej. Ska du... Jag kan gå upp i det här. Nej. Hoppa ut ur partiet lite. Ja, jag kommer snart. Vilket mysigt rum du har, Ville. Ja. Vi kör ju lite, visar lite hur vi bor nu när vi har flyttat. Ja. Och här inne hänger du om dagarna. Och just nu är det Fortnite som gäller. Ja, två nyss.
Vi såg det. Kom tvåa. Skitbra jobbat. Det är roligt Fortnite. Vill ni spela Fortnite mot Ville så kan ni adda honom. Ville Wigstrand på PS Network. Ja, vad har du med dig innan? Jag har också en halsduk tillbaka till nästa tid. Skjuta lite där. Och du gillar att sitta i lite neddraget. Det är dagsljus ute men solen lyser rätt innan så du drar gärna ner där. Så blir det lite mysigt och du har den här fin ledden mot tvn på den här dagens färg. Tonis, lite hylla, fin säng. Jag tar bort nästa runda borta. Ja. Det är så jävla. Ja, en jättestor tavla. Men jag syns inte i bild. Så bor du. Trevligt att se. Ja. Det här är liksom mitt hus här inne. Ja. Och där ute, allt där ute är ditt hus. Lite så. Du är här inne, sen äter du mat där och sen kommer du in. Och jag läxar. Mm. Annars är jag bara här inne typ. Nu ska jag gå ut och rigga in för inspelning, för ikväll så ska du vara där ute med mig och spela in ett nytt avsnitt. Mm. Eller? Det blir trevligt. Mm. Så vi godis. Käka lite godis, ja. Vi sticker ut lite igen och så riggar vi lite. Tja! Ja, sådär. Nu har ni sett hur vi bor numera. Och nu tänkte jag då att jag ska rigga om det här vardagsrummet. Som nu är ett ganska normalt vardagsrum, skulle jag säga. Till en inspelningsstudio så vi kan spela in ett avsnitt ikväll. Och så tänkte jag visa er lite hur det går till. Och eftersom detta är första avsnittet vi spelar in i denna lägenheten så vet jag knappt lite själv hur det här kommer bli. Jag hoppas ju att i avsnittet DuckTales 2 som ni kommer få se om en vecka ungefär så hoppas jag ju att ni inte ser någon skillnad fast vi har bytt lägenhet. Det är ju liksom målet med det här. Så jag sätter igång helt enkelt. Börja med att flytta undan bordet så att vi vill ha liksom fritt framför oss när vi spelar in. Ingenting som är i vägen mellan oss och tvn. Skönt att ha det så. Den här kan inte hänga där. Av två anledningar. Dels kanske den syns i bild. Men viktigast av allt är att på den sidan kommer vi ha belysning som lyser ner på oss. För att där kommer vi ha en green screen bakom oss där. Och då kommer den här kasta fula skuggor där. Det går inte. Jag tänkte börja med att rigga upp ljus. I förra lägenheten. Då hade jag en skruv i taket så hängde upp ljuset i den skruven. Jag har ingen skruv i detta taket och jag tänkte att jag ska slippa skruva upp en skruv i detta taket. Så att min tanke är att jag ska dra ut tvn lite och ska ställa stativet bakom tvn. För jag vill ha ljuset rakt framifrån på oss. Därför vill jag ha stativet bakom. Det går ju ställa vid sidan också, men då blir ljuset lite skevt från sidan. Och då kan vi få skuggor på greenscreenen, men det vill jag helst inte ha. Det kommer skuggor framifrån också, men då är ju vi i vägen för de skuggorna, så då gör det ingenting. Så därför vill jag ha ljuset framifrån. Vi får se om det funkar. Testa! So far, so good. Där gick ju över förväntan måste jag säga. Liksom nästan klämt fast stativet bakom tvn. Inte bakom tvn, eller jo, bakom tvn. Men tvn sitter upphängd på en, en hemmabyggd, ett stativ, vad ska man säga? En konsol heter det.
ett vägghängfäste längre bak och däremellan, så det är inte själva tvn som pressar bak den, utan det är en konsol. Den gick ju upp jättebra. Och de här glödlamporna är det som belyser, och det här är ju inga vanliga glödlampor som ni ser som man har över köksbordet. Det här är riktigt starka lampor. 5 stycken sådana här ska in där uppe. Belysningen är på plats. Det blir nog bra. Nästa steg är att få upp greenscreenen då, bakom soffan. I förra lägenheten hade vi en ganska öppen planlösning. Så att vi hade ganska mycket space bakom soffan, för där var köket. Nu är det ju ingen space bakom, så jag hoppas jag ändå att om vi drar fram soffan lite, så kan jag få plats med greenscreenen bakom där. Hoppas det. Jag upptäckte en sak som eventuellt är ett problem. Djupet är nog ett problem, för det går nog jättebra att ha dem bakom där. Här mot bredden. Den här är mycket bredare än vad det där är. Vi får se hur det går. Se om det där duger. Jag hade inte alls räknat med att jag hade för lite bredd kvar med möbleringen jag hade gjort. För som ni ser så är det ganska... Eller, ser ni det? Ja, det gör ni. Men det är kanske svårt att se i bilden. Men jag har ju ungefär 40 cm till godo bak till gardinen. Men jag kommer inte längre bak på grund av möbleringen. De här skåpen kan jag flytta i värsta fall. Hur jobbigt gör det varje gång vi spelar in, men... De går ju flytta lite. Där borta kan jag inte flytta mina skåp. De är fastmonterade. Så vi får se om det räcker med det utom vi drar framåt. Problemet är att kameran kommer ju så nära då, så att det blir så... Vill ha lite avstånd. Men vi får se hur det blir där. Vi testar lite. För att snabbt kunna avgöra om det här avståndet duger, så börjar man rigga upp filmkameran, och vi spelar in en väldigt simpel kamera egentligen. En handycam kallas det. Vill uppgradera mig, vi får se vad det blir lite längre fram. Men i alla fall med den här, om jag sätter den så långt mot tvn jag bara kan, så ser jag om vi kommer för nära eller inte. Så det funkar. Ljudet spelar in med en Zoom H5 Handy Recorder. Den ser ut så här. Den här är väldigt populär. Till den har vi myggor. Som ser ut så här. De har ni sett att vi har på oss. Så nu ska jag rigga nu. Det är inte mycket att rigga, det är bara att lägga upp det egentligen.
Nästan allting är klart. Ja, det är klart. Nästan allting är klart. Nu är det bara nästan det viktigaste. Alltså allting är viktigt. Men utan den här får ni ingen gameplay. Så den här är ju superviktig. One Elgato Game Capture. Så den ska kopplas in. Sen ska det kopplas in. Den ska vidare kopplas in i en dator som spelar in gameplay. Sen är det klart. Jag hoppas att ni har tyckt att det här varit intressant att följa hur man gör med ett vardagsrum till en inspelningsstudio. Om en vecka får ni DuckTales 2. Och det ska vi spela in här om en stund. Först ska vi äta lite. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ha det så bra. Hej då! Tjena, tjena, tjena. Länge sedan. Ja, det var länge sedan vi satt här. För det har hänt mycket i våra liv sen sist. Vi har flyttat.